ska det handla om en sjukdom som heter SLE, systemisk lupus erythematosus, som är en relativt dold folksjukdom. Man beräknar att mellan 6 000 och 8 000 svenskar lider av SLE, en sjukdom som kan påverka nästan alla organ i kroppen och som kan leda till döden. Nu ska du få träffa Sandra Dahlberg som har levt med den här sjukdomen i 20 år. Välkommen hit, Sandra. Tack. Hur är det att leva med SLE? Ja, det är ju rätt begränsat. Jag är utemänniska normalt sett. Och det har ju begränsat genom att man inte tål solen så bra. Så man får hela tiden tänka, orkar jag med det här? Kan jag vara ute så här länge? Vad blir konsekvenserna om jag är ute hela dagen i solen? Berätta lite om sjukdomen. Det är en reumatisk sjukdom. Mm. En autoimmun sjukdom som det är de döda cellerna i kroppen som den inte klarar av att städa undan. Som aktiverar immunförsvaret. Som orsakar inflammationer i olika ställen i kroppen. Och vad då för inflammationer? Det är i alla olika organ då? Ja, allt från hjärta, hjärna, hud, lungor, allt. Med bindväv framför allt. Och det här går i olika vågor så att säga under livet då? Kan du berätta hur är det så att säga under olika tidsperioder? Den första gången man är sjuk, det går ju skov i alla sådana här perioderna. Och då är det oftast värst. Och sen så kan det finnas de som har ingenting emellan ett par år och så får ett nytt skov. Sen finns det andra som skoven går i varann i stort sett. Och hur är det för dig? För mig har det väl gått relativt i varann. Men det finns lugnare perioder. Där man är som vem som helst fast man får tänka sig för extra. Du har levt med den här sjukdomen i 20 år. Mm. Om du ska försöka beskriva för en som inte bär på den sjukdomen, hur det är under en längre period? Ja, det är framförallt det som är värst är väl tröttheten. Man är ständigt jättetrött. Man ser ju ganska oengagerad ut när man sitter och gäspar ofta. Men det är ju mycket värk och man har problem med ledsvullnader, mycket sjukhusbesök. För det syns inte utanpå. Nej. Hur möts du av omgivningen då när du säger att du sitter och gäspar och nästan är oengagerad? Hur uppfattar folk dig? Man uppfattas som lat. Att man väljer att vara inne när det är sol. Att, ja, men du skyller på en sjukdom som inte syns. Som antagligen inte finns för att inte behöva göra någonting. Säger folk så? Har du fått höra det? Min son har fått försvara sig mot kompisars föräldrar som anser att ja, men det är bara en ursäkt för att inte göra något. Det låter ju som en väldigt svår diagnos, en väldigt diffus diagnos nästan, eftersom att det är så många olika organ som attackeras i olika omgångar. Hur länge har man känt till den här SLE? Jag vet inte hur länge, men jag vet att 1950 så visste man att överlevnaden var 50% efter 5 år. Idag är den normal. Så man vet egentligen ganska lite om den. Men ändå är det rätt många som drabbas. Hur kommer det sig att vi har så dålig vetskap om SLE? Jag tror att man, även för reumatologer är den ganska diffus. De läkare jag pratat med som vi diskuterat om det här har ju då sagt att även inom deras område, reumatologin, så är det väldigt... Det går inte att sätta finger på vad det är och så syns det ju inte. Nej. Nu har du skrivit en bok om din sjukdom. Mm. Jag läste att då under arbetet med boken så dog en ung tjej, bara 17 år gammal, som också senare påverkade både dig och boken och forskningen, hur man samlar in pengar. Vill du berätta? Ja, det var så att hon ville väldigt gärna vara med och skriva om sin historia. Och hon har även lagt ut film och så själv. Och efter en semester jag var så fick jag höra att hon hade gått bort. Och många på Facebookgrupp som jag har blev väldigt hårt åtagna, för det blev så påtagligt att den är dödlig. Och många frågade då, liksom, finns det något att lämna forskningspengar till enbart till SLE? Och det finns inte så mycket idag. Så det gjorde att vi startade upp en hemsida där man kan köpa lite små detaljer som har med SLE att göra. Som går direkt då till forskningen? Som 70% går till det. Det andra går till nya grejer så att man kan fortsätta. Hur väl tycker du att sjukvården hanterar den här sjukdomen idag? En sjukdom där immunförsvaret attackerar den egna kroppen? Det uppfattas ganska negativt ibland, för de tror det inte riktigt. Men jag tror att det beror på att även läkare vet väldigt lite om det. Reumatologer vet ju oftast vad det är. Men kommer utanför reumatologin så är det svårt att veta. Och framförallt kvinnor som drabbas, varför är det så? Jag vet inte, men jag tror att det har med östrogenet att göra. För det kan ju påverka sjukdomsaktivitet.
För det är oftast när man kommer i puberteten som man insjuknar också. Och då ökar ju östrogenet. Så jag kan tippa på att det har med det att göra. Mm. Hur långt har forskningen kommit? Hur ser det ut från och med över, Sandra? Känner du, man måste ju försöka känna hopp, givetvis. Ja, jo, ja. Det, för något år sedan kom en medicin som är enbart inriktad på SLE. Det är det första någonsin. Mm. Och det forskas ju jättemycket om det. Just med mediciner, hur man, alltså det inte finns något botemedel. Mm. För att kunna lindra. Alltså det går inte att bota sjukdomen, man kan bara lindra symptomen, ja, för den alltså. Och få smärtstillande och lindra symptom. De går direkt på, får du problem med lungorna så åtgärdar man det, men det går ju aldrig att bli av med det. Om man tror att man har någon liknande symptom, ska man vända sig då till vanliga sjukvården med sina frågor? Eller? Man kan ju börja där. Men det finns 11 kriterier de går utifrån. Och så känner man att man har väldigt många av dem, så kan man ju fråga dem och få remiss till en reumatolog. Och nu finns det en bok också som du har skrivit. Tack snälla Sandra för att du kom till Nyhetsmorgon och berättade om din sjukdom. Tack.